82 Borås. Idag ska vi... pippa eller styla Scania 141. Och ni vill vara med på den? Fanns ju sådana. Nej. Vad är stänkskydd. Nej. Vad vill du säga nu? Nej. Går inte ha någon gill fram? Inga grillar fram där. Ja, vi ska ha S-märket på höger sida, eller? Ja, det är väl. Finns inte T-märket? Ja. Vad ska det finnas? Om jag klickar in på garage så slår det ut, ja. Mm. Det är bra det. Kan det fortsätta. Han var du gå in. Nej. Nej. Hello.
kan ha lilla fönstret vid dörren. Nej, det är Karl. Ja, den dör vi. Vem är tjejen, ja? Nej, där har vi bil. Däckarna. Tänkt stock. Det var i helvete. Så. Ett golv där. Då är vi inne i lastbilen. Jag vet att jag ska bli färdig med Thomas för det här. Nej. Jag vet, det finns mer du gör något annat på. Ja, det var ju tur. Självklart radio. Nej, vi har det. Ta det, ta det lugnt. Stanna där. Hoppas du ska växa. Ja, hallå. Får vi skjut? Det finns här. Ösregnare på råd. Ja, ska vi sätta den? Karlstad. Glöm nu inte av när det kommer en ny version att du tar bort den lena. Mm. Mm-hmm.
Jonathan Andersson Frisk. Du med. Gott folk! Hoppas ni gillar den här videon. Ge en tumme upp. Glöm ej vem ni gör. Då hörs vi. Hej då!